och varmt välkomna tillbaka till ännu en ny video. Idag så tänkte vi ska prata om förhållande och vi ska prata om hur på får man egentligen vara i ett förhållande. Så häng med. Så såg jag ett par som stod och gullade på tunnelbanan. Det var bara att den ena partnern tryckte upp den andra mot, ni vet, den här glasskivan som finns i tunnelbanan. Och den här personen kunde liksom inte sluta upprepa liksom när den står där och trycker upp sin partner mot den här glasskivan. Bara, jag är så kär i dig, jag är så kär i dig. Och det är ju jättemysigt, men det fick mig också tänka på att hur på får man egentligen vara i ett förhållande? Du, jag har sagt att du har jättefina ögon. Ja, typ 7 gånger idag. Alltså, du har så himla fina ögon. Oj, hej! Gud, förlåt. Vad söt du är när du sitter här. Alltså, du har så himla fina ögon, älskling. Ja, jag vet, men alltså, jag kan liksom inte sluta tänka på typ så här, vad våra barn kommer få för ögonfärger. Barn? Inte lite tidigt att prata om barn? Tidigt? Alltså, vi har ju känt varandra 3 veckor nu. Det är jättelänge ju. Jag älskar ju dig. Ja. Oj, är det någon som fyller år? Herregud, har jag glömt någons födelsedag? Nej, den är till dig faktiskt. Till mig? Ja, för att jag älskar dig så mycket. Vad fint. Ja. Men gud, är du ledsen? Jag bara säger, jag kär i dig. Ja, men vissa saker blir väl för mycket helt enkelt. Men hur ska man veta vart gränsen går då? För alla tycker ju olika. Hur ska man känna av det liksom? Hur ska man veta vad den andra känner? Undrar vad hon tänker på just nu. Jag vill ju verkligen kyssa henne. Undrar om hon har känslor för mig. Jag gör det bara. Jag kysser henne nu. Alltså, du, är inte Channing Tatum så jäkla snygg? Alltså, hans kropp är helt fantastisk. Ja, jo. Jag fattar inte hur man kan se ut sådär. Du är så himla glad att du har en kompis som dig, Fille. Du är så bra vän. Ja, ni. Och grejen är att det inte finns någon mall. Man kan ju inte liksom läsa sig till. Det finns ingen manual på hur man ska göra och hur man ska veta hur den andra känner och tycker liksom. Om man tittar på dig varannan minut, då är han definitivt intresserad. Nej, alltså det går ju inte och alla tycker och känner olika och så är det ju. Men tänk så här. Du kanske inte behöver klänga på den personen du tycker om och hänga på den liksom 24/7. Du kanske inte behöver säga till personen liksom 18 gånger per dag hur mycket du älskar den. Jag tror att orden tappar sin innebörd då när man säger dem så där mycket. Tillåt dig själv att vara nykär, för det är ju en fantastisk känsla, men ha också lite självinsikt. Hur på vill du att personen ska vara på dig liksom? Och hur är personen som du är tillsammans med? Är det en person som är ganska blyg och vill ha det lugnt runt sig, då kanske det inte passar att man öser med komplimanger och så. Det kanske blir för mycket för den att hantera. Eller är du tillsammans med någon som gillar jättemycket uppmärksamhet, ja, men då är det bara köra på, go crazy liksom. Ja, men det här är lite vad jag tycker. Det vore väldigt spännande att höra vad ni tycker. Ni kan väl kommentera här nere, hur på får man egentligen vara i ett förhållande? När tycker du att det blir för mycket liksom? Och det bästa är väl egentligen att bara fråga sin partner vad den tycker. Men är du galen? Jag kan ju inte bara fråga honom. Alltså, han kommer ju bli livrädd. Jag kommer ju skrämma bort honom. Om personen i fråga inte klarar av att du ställer en schysst fråga som faktiskt kan göra ert förhållande bättre, då är det nog frågan om vad som är värt egentligen. Du ska inte känna att du skrämmer bort någon för att du frågar en grej. Ja, hur ska man göra? Vad tycker ni? Kommentera. Vore jättekul att veta. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Och vi ses ju igen nästa söndag, precis som vanligt. Så får ni ha det grymt bra. Tja då! För att visa så mycket, jag vet inte. Ledsen. Nej, så kör dig. Oj. För att jag ska visa hur mycket jag älskar dig. En gång till. En gång till. Vad fint. Nu är det säkert. Vad är ditt problem? Jag förstår.
förstört det här. Jag förstör koncentrationen. Sitter du och skriver på? Du sitter där, sitter där, sitter och skriver. Jag skriver så här, vi tar tredje tagningen och så sen. Nu ska vi ta med fjärde och så sätter jag. Jag trodde vi skulle sätta här tredje. Det har du förstört. Oj, är det någon som fyller år? Nej. Jag sa ingenting fel där. Oj, är det någon som fyller? Vi tar en gång till. Hur svår kan det vara att sätta den här scenen? Okej. Oj. Är det någon som fyller på? Det är till dig faktiskt. Till mig. Oj! Nej, fan!